Nyligen skedde ett terrordåd i Frankrike där islamistiska terrorister sköt ihjäl 12 personer i ett attentat mot satirtidningen Charlie Hebdo för att de hade ritat teckningar om islam. En polis blev avrättad på öppen gata och senare så kom det fram att han var muslim. Räknas det fortfarande som islamofobi då? Det som hände i Frankrike är fruktansvärt. Det är vidrigt. Och någonting som också är vidrigt är hur vissa människor reagerar på detta. Jag är inte förvånad, de spred islamofobi, skrev en efterbliven röding på Twitter. Men ifall man googlar Charlie Hebdo så ser man en bild där Jesus knullar Gud i röven medan han har den heliga treenigheten uppkörd i sitt eget arsle. Det är alltså en trekant. Get it? Det är helt enkelt inte sant att de var kända för att göra narr av islam. De gjorde narr av precis vem som helst. Och det spelar ingen roll att de gjorde narr av islam. Du förstår väl att en resonlig, intelligent människa kan tåla att höra kritik mot det de tror på, vare sig det handlar om politik eller religion, utan att skita på sig av ilska och kräva censur samt halshuggning. Samma regler som gäller för kristna och satanister ska gälla för muslimer. Innebär inte idén om alla människors lika värde att vi ska hålla alla religiösa såväl som icke-religiösa personer till samma krav och standards? Eller menar du att muslimer verkligen är så pass efterblivna och våldsamma att vi inte ska utgå ifrån att de kan tåla kritik och satir? Det där är vad du föreslår, inte jag. Den här mannen är en vettig muslim. Det finns faktiskt såna här muslimer och det är deras åsikter som förtjänar mest respekt. Idioterna som kräver att ingen ska säga något ont om deras religion förtjänar ingen respekt. Och genom att försöka upprätthålla ett klimat där man ger muslimer speciella privilegier bara för att de är bruna, så skapar man ett samhälle där våldsamma handlingar och irrationella krav på att inskränka yttrandefriheten normaliseras och eventuellt accepteras. Varenda försök att få någon att inte kritisera eller göra narr av din religion är mer eller mindre ett försök till islamisering. Jag är inte förvånad över att det där hände. Tyvärr. Det som hände i Paris skulle ha hänt i Danmark för 5 år sedan ifall snuten inte hade lyckats stoppa planerna i förväg. Även där planerade extremister att döda folk på en tidningsredaktion bara för att de hade ritat en jättehemsk teckning. Det där är ju verkligen värt att ta ifrån någon deras liv över. Enligt en terrorexpert så kan precis samma sak hända i Sverige. Ja, det är klart. De som gjorde attentatet uppges vara franska medborgare och de ska ha återvänt till Frankrike från Syrien i somras. Sverige har upp till 300 av den sorten. Vår regering måste skärpa till sig och faktiskt göra något åt radikaliseringen. Och en bra början skulle vara att återkalla passen för alla som åker utomlands för att kriga med terrorister. Gör det även brottsligt att rekrytera folk med livstidsutvisning som straff. Och för helvete, sluta låta Islamiska förbundet och Sveriges unga muslimer representera muslimer i media. De är smyg-islamistiska skitorganisationer. Samtidigt i all den här röran så snackas det väldigt mycket om att man inte ska stigmatisera muslimer. Och de människorna har rätt, man ska inte stigmatisera muslimer. En muslim är en av offren här. Men du gör inte muslimer några tjänster genom att gulla med islamister och fundamentalister och terrorister. Och underlätta för dem i samhället bara för att du är rädd för att bli kallad islamofob. Enligt Koranen så får inte muslimer rita Mohammed.
Men det gäller ju bara för muslimer. Varför i helvete ska icke-muslimer behöva leva efter islam?